Är bankerna rövarbaroner som bör beskattas hårdare? Så är det om man får tro den allt flaxigare JÖK-regeringens finansminister Magdalena Andersson. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. I veckan aviserade regeringen att man vill stärka det svenska försvaret. Man bekräftade också att försvarets extra pengar ska delfinansieras genom en ny skatt på Sveriges banker eftersom dessa gör så stora vinster. Är det rimligt att försvarets uppbyggnad ska finansieras av just banksektorn? Vilka blir konsekvenserna av en så specifik skatt? Och är skattehöjningar verkligen nödvändiga för att staten ska kunna utföra sina kärnuppgifter? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Gillar du mina filmer och vill hjälpa mig att fortsätta göra dem så blir jag glad om du stöttar mig via något av betalningssätten här ute till vänster. Jag accepterar inga statliga stöd och är helt självfinansierad, både ur min egen ficka och via de av er som generöst hjälper till. Tack för det! Se även till att klicka på prenumerera-knappen här nedanför om du inte redan har gjort det och klämta till klockan så att du ser till att få en notis varje gång jag släpper nya filmer. Vilket jag gör med religiös disciplin varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag talar jag om pengar, politik och populism. Häng med! Den nordamerikanska Maliset-indianstammen levde sparsamma liv på den nuvarande kanadensiska tundran. I den många hundra år gamla sedelärande fabeln Hur järven frös ihjäl berättas hur järven lärde sig skapa magisk eld genom att hoppa över en hög lönnbark. I högmod slängde järven sitt flintlås och hoppade över varenda hög lönnbark den såg, men när kvällen kom hade järven slösat bort sin magiska kraft och frös ihjäl utan sitt flintlås, ensam i mörkret. Det finns en del att anmärka på i denna berättelse. För det första, den som lär ut magi bör berätta att den är ändlig. För det andra, sedan när använder järvar flintlås och hur? De har inte tummar. Beskrivningen av högmod är däremot pregnant och kan med fog illustrera den sittande JÖK-regeringens magiska förhållande till beskattning. Låt oss inleda med att fastslå att det är bra att man fullt ut vill finansiera de försvarssatsningar som man har beslutat om i försvarsberedningen. Efter 25 år av försvarsnedskärningar rör sig Sverige nu sakta upp mot samma nivå som övriga Norden. För att finansiera detta finns det åtskilliga budgetposteringar som hade kunnat bantas ner. Exempelvis det nyligen återupplivade friåret. Friåret är ett miljöpartistiskt påfund som prövades under perioden 2005-2007 och innebar att en person som hade arbetat i minst 2 år kunde ta upp till 12 månader ledigt med 85% av bibehållen a-kassa, medan en arbetslös istället gick in som ersättare. Förslaget kostade ungefär 2 miljarder årligen och baserades på en kollektivistisk instrumentell människosyn där alla människor betraktades som enkelt utbytbara mot varandra. Efterföljande utvärdering visade att de friårslediga tenderade att få lägre lön vid återgång till arbetet och att förslaget samtidigt stärkte vikariernas roll på arbetsmarknaden. Detta är exempel på populism. Ett publikfriande förslag som låter bra men som i själva verket har negativa konsekvenser. Eller, för att använda fabelns språk, ett förslösande av makten att göra upp skattefinansierad eld. En annan budgetpost som hade kunnat slopas för att finansiera försvarssatsningen är familjeveckan, vilken i princip bara var valfläsk. Ett par extra dagar ledigt per år för förvärvsarbetande. Ungefär 900 000 familjer får 3 dagar ledigt till en kostnad av hela 5,4 miljarder kronor. Järven tar ånyo ett skutt över en hög skattemedel och tänder upp ännu en populistisk eld. Ett publikfriande förslag med negativa konsekvenser för samhället i stort. När skymningen så kommer och det plötsligt gäller överlevnaden,
vårt svenska försvar, finns det ingen mer magisk skattefinansierad eld att uppbringa. Pengarna är redan uppbundna i onödiga publikfriande brasor. Istället för att strama åt sin budget och kapa onödiga utgifter anser man sig nu istället ha behov av att höja skatten. I'm not paying more in taxes, D. I won't do it. Don't speak of it again. Eftersom skattehöjningar tenderar att vara impopulära upprättar man därför en syndabock i form av någon som är för rik. Någon som gör övervinster, någon som borde bidra mer. I detta fall attackerar regeringen bankväsendet. Man ursäktar sig med att hävda det vara rimligt att bankerna bidrar med mer finansiering, helt enkelt för att man tycker att de gör för höga vinster. Detta syftar till att skapa en bild av en girig särimner som det inte är mer än rätt att skära sig en saftig bit av. Dessvärre är verkligheten mer komplex och detta utspel är bara ändå mer populistisk manipulation för att med ännu ett djärvskutt överföra pengar och makt från folket till staten. För det första tenderar skatter och avgifter som åläggs specifika branscher, varor eller företag ytterst alltid att överföras på kunderna som får högre kostnader. Föreställningen att en bransch eller en aktör ska kunna beskattas specifikt för att de gör höga vinster är dessutom mycket farlig. Dels så visar det på ett demokratiskt godtycke där generella regelverk ersätts med individuella. Vem står näst i kön? Ska IKEA finansiera vården? Ska H&M finansiera utbyggnaden av polisen? Eller ska familjen Rausing finansiera nya dagisplatser? Detta sätt att bete sig misstänkliggör även framgång. För vilket företag vill riskera att hamna i skottgluggen för en ny individuell skatt ifall man har gjort ett för bra resultat? Detta riskerar att leda till att företag begränsar sina vinstredovisningar och istället slussar ut resurser ur företagen genom att byråkratisera dem och bryta upp verksamheterna. Bankskatten är en synnerligen genomusel idé. Yes, it's horrible, this idea. För det första så är det en zombie, ett ruttnande lik som har stapplat upp ur den grav i vilken den begravdes 2017 när den efter hård kritik röstades ner av bland annat det Centerparti som nu stöttar den. Man gjorde då gällande att bankerna borde sätta av kapital för att solidariskt finansiera eventuella framtida bankkriser. Men man berättade dock inte att ett sådant verktyg redan fanns, detta i form av en så kallad resolutionsavgift som återkommande har höjts och höjts igen och vilken i nuläget ligger på ungefär 8 miljarder kronor årligen. Så nog betalar bankerna. Pengarna sätts dock inte av för en kommande bankkris, de går nämligen rakt in i statskassan. Man försökte även finna en väg att momsbeskatta ränteprodukter och ett sätt att lägga en extra löneavgift på 15% på alla anställda i hela finanssektorn. Båda dessa förslag var exceptionellt omständiga och tekniskt mycket svårimplementerade, både på grund av svårigheten att balansera in- och utgående momssatser på någonting så volatilt och svårberäknat som internationella räntekurser, men även på grund av att bankväsendet är en av världens mest internationaliserade branscher där konkurrenskraft är nödvändig om man överhuvudtaget vill ha ett bankväsende kvar. Trots att bankskatten fälldes tillfogade förslaget den svenska finansmarknaden mycket stor skada. Storbanken Nordea valde att flytta ut ur landet eftersom regeringens politik bedömdes vara alltför instabil och populistisk för långsiktig hållbarhet. Värdet av att ha en storbank i landet är svår att överskatta. I realekonomiska termer kan konstateras att bara den kapitalgenomströmning en skyskrapa full av finansproffs tillskänker en region i form av konsumtion är närmast omätlig. Lägg till detta hur kreditflöden, investeringar och kompetenskapital stärker samhällsekonomin och det är lätt att se varför bankväsendet är väl värt att ta vara på. Eller så kan man se det som nuvarande bostadsminister Per Bolund.
ett bankkontor medför risker och Nordeas flytt minskar Sveriges finansiella åtaganden. Vilket förvisso är sant, men med samma logik minskar Sveriges finansiella åtaganden om alla människor dör också. Samma typ av godtycklig slängighet uppvisades när Socialdemokraterna 2017 ville beskatta välfärdsföretagen till utplåning genom den så kallade Reepalu-utredningen. Man uppställde på samma sätt som i bankskatten idén att vinster, med det självuppfunna ordet övervinster, var ett mycket stort problem som borde beskattas bort, och följde upp med drakoniska skrivningar där vinsttak skulle beräknas utifrån det för ändamålet mycket olämpliga nyckeltalet operativt kapital. Listan på skattepopulistiska förslag är så lång att det nästan känns löjligt att fortsätta, men regeringens utspel om den så kallade entreprenörskatten under 2016 och 2017 är ännu ett exempel på hur man konkret har skadat Sveriges ekonomi bara genom att presentera ekonomiskt djupt destruktiva förslag. Entreprenörskatten gällde de så kallade 3:12-reglerna, vilka reglerar möjligheten till aktieutdelning i mindre bolag. Förenklat kan man säga att de rådande reglerna tillåter ungefär 50% utdelningsutrymme på den lön bolaget har betalat skatt på. Har du tagit ut 500 000 i lön kan du ta en aktieutdelning på ungefär 250 000 kronor och betala kapitalskatt på 20% på denna utdelning. Om du exempelvis har finansierat ett nytt bolag genom att arbeta gratis under de 2 första åren tillåts du genom utdelning få tillbaka ditt kapital på 4-5 år förutsatt att verksamheten gör bra vinst nog. De nya regler man ville införa reducerade utdelningsutrymmet så mycket att det för en småföretagare istället skulle ta ungefär 25 år att få tillbaka samma kapital. Förslaget skrotades. Men tusentals småbolag tömde sina konton för att få ut pengar som de nya reglerna riskerade att frysa inne. Kapital som hade kunnat arbeta i företagen för att få dem att växa och generera mer kapital klämdes istället ut ur systemet av populistiska skatteförslag från regeringen. Att vänstern betraktar vinster och välstånd som ett problem är att vänta. Mer oroande och obegripligare är hur mellanmjölkspartierna C och L resonerar när de släpper igenom Vänsterpartiets skatteförslag och således bidrar till en skattepolitik som de vet är destruktiv. Centerstudenterna gjorde själva nyligen ett socialistiskt utspel i Dagens Industri i vilket man ondgjorde sig över orättvisan i både just 3:12-reglerna och för skatteavdragen för hushållsnära tjänster. Förslagen lanserades under rubriken “Vårt partis ekonomiska politik är ohållbar”. En borgerlig motreplik borde vara “Vi håller med, men av helt andra anledningar”. Och nio görs en förmodat för låg skatt till ett allvarligt problem. Man påstår att dagens regler medger endast 20% beskattning för fåmansföretag. Detta stämmer inte. Positiva resultat bolagsbeskattas först med 21,4% och sedan igen med kapitalbeskattning på 20% om vinsten delas ut till aktieägarna. Det kapital en fåmansföretagare slutligen får i handen har totalt beskattats med ungefär 36%, och då räknar vi inte ens in konsumtionsskatter som moms och punktskatter, vilka träder i kraft när kapitalet väl används. För den som ser vinst som ett problem är naturligtvis beskattning en lösning. Men ytterst står samma öde att vänta för de som likt järven överutnyttjar sin populistiska kraft att godtyckligen göra upp eld på skattemedel. Att frysa ihjäl när det verkliga mörkret kommer och magin har upphört att verka. Tycker du att det är viktigare med vinst och tillväxt än med beskattning och slöseri? Sprid! Dela! Prenumerera på min YouTube-kanal. Har du egna erfarenheter av destruktiva skattehöjningar? Dela gärna med dig av dina erfarenheter i kommentarsfältet här nere. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Jag heter Henrik Jönsson och jag föredrar X-Mens järv Smells like government. framför
Maliset-indianernas järv. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.